dagar filosofer proklamerar stolt historien är slut. Och marknadsekonomer legitimiserar varje varselbeslut. Betänk då gamle Kolle och hans samhällsanalys, som utgör fundamentet i klasskampens epifys. Mot rovdrift på resurser, utsugning och feta borgarsvin, har kommunisterna en egen finansiell medicin. De kallas planekonomi, rationell och fri. Ja, det är planekonomi, ingen marknadsanarki. Den arbetande massan berövad på sitt arbetes frukt, och folkets ruinering är detta samhällets slutprodukt. Men med en strikt fördelning av vår kollektiva resurs, så tar historien en helt ny kurs. 5 miljoner tofflor och 23 000 ton metall, organiserat och utvängt i detalj. För det är planekonomi, rationell och fri. Ja, det är planekonomi, ingen marknadsanarki. Då skrivs ett nytt kapitel i hela mänsklighetens evolution. Profiten blir historia och den är väg för en gemensam vision. Att förvandla hela samhället till en enda stor fabrik, som producerar välstånd och borgarlik. 5 miljoner tofflor och 23 000 ton metall, organiserat orden till detalj. För det är planekonomi, rationell och fri. Ja, det är planekonomi, ingen marknad.